faller jag. Fallen hjälte vinner inga slag. Utan varandra ser vi ingen dag. Vi reser lappo. Jag brukar leka med tanken hur det här området hade sett ut om inte människor hade ställt sig mellan det som är farligt och det man älskar. Alltså mellan maskinerna eller skövlingen och ens hem. Hur utbredd hade inte förstörelsen varit då? Så jag tänker bara, det arvet är värt att komma ihåg. Det har alltid funnits människor som har stått upp mot överheten. Och det finns det än idag. Och faktum är att det går. För ganska exakt ett år sedan så insåg vi i min sameby Luoktamaavas. Britta Stina och jag pratade med varandra. Och hon sa att nu har de här så kallade samråden med Sveaskog gått till vägs ände. De som har suttit i samråden som är från byn, samebyn, har nekat år efter år och sagt att de här betesområdena är så pass viktiga så ni kan inte ta mer. Och så i slutändan så vet jag inte hur det funkar med Sveaskog. De skriver på något papper och säger att de har medlat och sen så går de ändå och skickar in en avverkningsanmälan. Och då hade vi bara några veckor på oss att försöka göra någonting. Och jag pratade med Britta Stina att jag ringer sådana jag har jobbat med genom åren. För jag har jobbat en del med miljörörelsen. Så jag ringde en vän till mig som jag litar på. Som har hjärtat på rätt ställe. Och som framförallt har gjort sin läxa gällande Sápmi. Satt in sig i vår situation. Lina Bernelius från Skydda skogen. Och sen fick vi in också Johanna Nilsson från Naturskyddsföreningen. Då satt vi då fyra tjejer, Lina, Johanna, Britta, Stina och jag, under pandemin. Så vi kunde inte se, så vi sitter med våra Zoom, med datorerna vid varsitt köksbord och planlägger liksom, vad kan vi göra? Några veckor på oss, maskinerna kan komma när som helst. Så då började det framförallt med att försöka inventera vad det finns för arter. Så Lina tar kontakt med Sebastian Kirpo som åker upp direkt och börjar inventera de här skogarna. Jag som har en ganska medial plattform börjar ju planera för mediauttalanden. Vilken väg ska vi börja med? Och Lina är också väldigt bra på det. Så bara prata med vilken kanal som ska få exklusivitet och sånt där. Planera vilken hashtag man ska använda för sociala medier. Och prata med styrelsen i samebyn så att vi har en förankring hos ordförande och hela styrelsen. Tog kontakt med jurist Marie B. Hagsgård som dels är expert på urfolks- och minoritetsfrågor internationellt. Men också på skogsfrågor. Och hon hade bara väntat på en sån här sak. Så hon gav oss en inblick i vilka lagar som säger vad. Så att vi kunde ha kött på benen när vi pratade med människor. Vi besökte Skogsstyrelsen, begärde ut kartor. Jo, vi såg också till, pratade med mamma och pappa och föräldrar och sådär. Att om maskinerna kommer, liksom, det måste finnas människor som ställer sig emellan. För den får inte komma närmare än 70 meter om det står en människa. Så att, och det här är utspridda. 700, ungefär 700 hektar, ungefär 1000 fotbollsplaner. Det är mycket skog. Men det är inte ens samlad utan det är lite utspritt. Så vi såg till att försöka planera för en beredskap om det värsta här skulle hända. Men det mest fantastiska i allt det här, det var själva moderjord. Det här är november. Slutet av oktober börjar vi och i november. Och det hade kommit snö. Det hade varit någon decimeter snö redan. Men sen blev det barmark i november. Och just den här vintern så varade denna barmark ända till början på december. Ända till vi hade hunnit inventera alla skogar.
Och vi visste också att maskinerna kommer säkert vänta på snö före. Så det var också som en, som en indikation på att vi hade våra förfäders och förmödrars goda närvaro med oss. Det var fantastiskt. Sen när vi hade kött på benen så gick vi ut i media och det stormade rejält kring Sveaskog. Och det dröjde bara något dygn så gick de ut och sa att de pausar de här avverkningarna. Och nu har det gått ett år och vi har inte fått in nya avverkningsplaner på de här områdena. Så jag säger, det går att hindra. Och vi var bara 4 tjejer som jobbar med här dagligen. Sen var det såklart hela samebyn. Det har jag också märkt just med skogen, hur den förenar människor. Alla har en relation till skogen. Vare sig du är same från en fjällsameby eller same från en skogssameby. Vare sig du är en inlandsbo eller kustbo. Alltså norrlänning eller sörlänning. Det är någonting med skogen som gör att vi alla har en relation till den. Så att om man ska se det mest positiva så är det just det. Att det här är någonting som vi faktiskt alla kan enas om. Att det här måste vi skydda. För allas våran skull. Så det hoppas jag kan ingjuta hopp i varje enskild människa. Att man behöver inte vara en stor aktör för att lyckas stoppa skövlingen av 1000 fotbollsplaner värdefull skog. Det räcker med att bara vara lite envis. Den andra låten som jag kan.